Hej och varmt välkommen till en utbildningsfilm för varumärket Lip Intimate Care som är ett intimvårdsmärke för kvinnor. Det är ett svenskt varumärke, det är helt naturliga produkter, ekologiska och veganska. Det är skapat av kvinnor för kvinnor. Och tanken med det här varumärket är bland annat att just bryta den här trenden som vi har haft traditionellt, att man inte ska prata om intimvård. Och med den här kaxiga designen och loggan så öppnar det verkligen upp för jättespännande diskussioner som vi kan få hjälp av varandra. Så här ser det ut. Och logga och förpackning kom trea i Svenska Designpriset. Sortimentet består av tre olika produkter och vi ska börja prata om rengöring. För rengöringen är faktiskt jätteviktig för underlivet att man gör det korrekt och inte för ofta. Hela 91% av oss kvinnor har eller har haft problem med vårt underliv. Och det kan handla om svampinfektioner, urinvägsinfektioner, klåda, smärta, olika andra irritationer. Och ofta så handlar det om att man tvättar sig med för starka rengöringsprodukter med syntetiska tensider. Vad som händer då är att pH-balansen rubbas. Och till och med vatten har ett högre pH-värde än vad vi har i underlivet. Så både tvål och vatten rubbar den här pH-balansen. Och då är det mycket, mycket lättare för både svamp och bakterier att fastna där. Rengöringsprodukterna i Lip Intimate Care består av oljerengöring. För olja har inte ett pH-värde och därför bevaras det naturliga pH-värdet. Och dessutom så vårdar den vegetabiliska oljan också slemhinnorna i underlivet. Första rengöringen som lanserades, den heter Cleansing and Moisturizing Sea Buckthorn and Pragonia. Och den består bland annat av havtornsolja. Och havtornsolja har man använt traditionellt just för att vårda torra sköra slemhinnor. Och man tar ofta det invärtes också när man har problem med just torra sköra slemhinnor. Fragonia är en eterisk olja, den enda faktiskt eteriska oljan man kan ha i underlivet utan att få irritationer. Och den har både antifungerala och antibakteriella egenskaper. Och det betyder att den både motverkar och förebygger svamp i underlivet. Den andra rengöringsprodukten som finns i sortimentet, den heter Cleansing and Moisturizing Coconut and Vanilla. Det är en rengöringsolja för de som har extremt känsliga slemhinnor som inte klarar av någonting som är aktivt i en produkt. Den doftar svagt av vanilj och är baserad på kokosolja som också har antiseptiska egenskaper. Den tredje produkten är en rakolja, shaving oil, och det är en väldigt seg, trögflytande olja och det är för att hyveln ska kunna glida lätt och inte skapa någon friktion på huden. För det är just den här friktionen som gör att det kan bli små, små sår och därmed en hel del röda prickar och irritationer efter rökning. Den innehåller också grönmynta som lugnar huden när den blir irriterad efter rökning. Om man arbetar med vaxning så kan man applicera Cleansing and Moisturizing Sea Buckthorn and Pragonia där man har vaxat för att ta bort vaxrester och också för att lugna huden. Och med de här antibakteriella egenskaperna av fragonien så undviker man också röda irritationer och inåtväxande hårstrån.